Ja, här är alltså nya 8:an blir det här då. Ja. Tor. 5:a. Peter 4, Roger 4. Bra spelat grabbar. Tack. Ja, där är korgen. Okej, det är inte så långt. 79 meter tror jag. Ja, det är så pass. Ja. Ja, och så lite upp föråt, 1 meter. Jag kommer ihåg när du satte en eagle här. Ja, just det. Det var första veckan golfen jag var med på. Och det var första gången jag gjorde en birdie på det här hålet. Och jag var skitnöjd och alla jublade och din jävla eagle då. Så jag kunde bara, jag kunde gå där och skämmas för min jävla birdie då liksom. Det är roligt. Kom med mig och försöka god på film. Du är framme vid korg. Alltså upp i luften, fan, inte så mycket fram med axeln och den. Vad dåligt. Så det är alltså nya 15 då, som alltså är en förkortad variant av par 4:ans gamla 16. Ja. Och då är alltså par 3 då på gamla korgplaceringen för 16. Ja, det är lika bra. Chicken. Snyggt, Roger. Putta som en kung idag. Det här är lite längre in. Jag måste gå fram och kolla om det var det för väg. Det ser ut som en Heiser backhand. Ja, det är det ju. Ja, det kan vara en sidearm också. Sidearm Annie är det snarare. Nej, det är en backhand. Är det en backhand? Nya 16. Ja, de puttar ändå va? Lite långt. Vad för fan är det? Där kan jag gå. Finns två backhandlinjer? Ja, precis. Jag undrar vilken väg jag ska gå, den där lilla. Du menar en och där ute? Ja. Ah. Har du provat den? Den är stor. Det var inte alls så tokigt. Nej. Och precis det träd jag funderade på om jag kommer förbi. Jag tänkte, nej, det Nej, jag vet att det har gått den här vägen sedan vi provade den här första gången. Ja. Igår när vi byggde hålet så gick vi och plockade ihop massa
eller allt rit. Och då la ni det där? Ja, det var en påbörjad rithög där. Ja. Nu är den gluggen så här mycket... Ja, precis. Jag tänkte också det. Det hade ju varit skitbra om inte högen låg där. Ja. Så det är kanske därför högen ligger där. Och nu blir man ju mindfuckad, eller? Ja, det också. Givetvis. Ja. Ja, det var därför jag tänkte att det var en sidearm. Är ni för att komma innanför den där lilla? Och sen upprätning. Men det är svårt. Jag får ju en putt alltså, det är bra det. Stolpe? Stolpe nästan. Bra. Lite mer aggressivt puttande nu. Ja. Bra putt. Tack. Lefty. Bra putt, Thor. Tack. Bra. Mycket bra. Bra putt, Roger. Tackar. Och det här är alltså hål 2:s nya korgplacering. Som ligger bakom björkarna. Och sen är det OB på vägen, OB i diket. Och längden är 145 meter från 10 där borta. Tack för att ni tittade. Hej.